videoblogen är välkomna så in på inre bada I Vikingeskipet. Vi ska då ha ett prövepar klockan 11.50. Det är gott att höra att det är igång. Tilbage til Canada efter en lang og søvnløs rejse fra Hamar I Norge til Calgary. Det dejligt varmt at være hjemme. Endelig global warming kommet til Canada.